Þetta er en janta. Og det er en gutt. Hvor er det en gutt? Her, han er med grønne øyne. Janten, hun er med oransje øyne. Lade it. Det är en jänta. Jänta. Good. Det leker en janta. Janten vil bare leke. Ja, ikke her. Den grön. Ja, han är grön. Det är en jante. Hon likar bäst att leka i gutten. Ja, han likar. Han vill lika sängen. Men han är väldigt snill. Och grej. Han likar av att leka för en gång. Han är lite lysare och jenten jag har sagt att hon är lite mörkare. Ja, mörkare på det att gutten han ser väldigt lysare. Tippi, kittu, kittu. Oj! Och det är massa päls. Det är massa päls, men det är en annan typ och det kommer till att bli